HTC Sense handlar egentligen om tre olika pelare. Den första heter Make It Mine. Det handlar mycket om hur du kan customisera telefonen till så att den blir verkligen din egen. Det handlar om Stay Close, som handlar om att interagera med sociala medier såsom Facebook och Twitter och sådana saker. Och den sista, Discover the Unexpected, där du kommer upptäcka olika små ingredienser som gör att du kommer få ett mycket bättre mobilt liv. Då ska vi titta lite mer på Make It Mine. Och Make It Mine handlar ju alltså om att göra telefonen precis till sin egen och precis så som man själv vill ha den. Det börjar med att du har 7 startskärmar här och de ser ut så här. På de här startskärmarna så har du möjlighet att lägga till mängder med appar och widgets, precis vilka du själv vill ha. Vi kan till exempel göra så här att om jag nu inte gillar den klockan som finns, så trycker jag bara till på den och slänger den så där. Och så går jag in och väljer widgets där. Och så letar vi reda på en ny klocka. Här finns det lite olika varianter. Det kan vara om du vill ha en klocka som jag kan se hur det ser ut på andra tider runt om i världen. Väljer den. Och sen så ligger den uppe på startskärmen där istället.